Ja, här har vi alltså Staffan Ling som har suttit med på Venture Cup Nords språngbräda och bedömt de tre bidragen som är nominerade till Sverigefinalen. Ni känner säkert igen Staffan från SVT och numera jobbar han som konsult åt Balticgruppen, stora miljardföretaget Balticgruppen. Vad har du att säga om dagens språngbrädor och de nominerade bidragen som har varit med, Staffan? Jag tyckte att det var en väldigt inspirerande förmiddag. Jag tycker att det var roligt att se att det var så olika produkter för så olika marknader. Det de hade gemensamt alla tre, det var att de har kommit väldigt långt med själva produkterna. Det var väldigt trovärdigt det de har utvecklat där. Och jag tror att alla har en stor potential. Det är också egentligen alla tre har, det är ganska outvecklade affärsplaner. Det är fortfarande väldigt mycket kvar att göra på den sidan. Jag kan få en känsla av att kommer man från en forskningssida så underskattar man den delen och kanske jobbar med modeller som man lär sig lite snabbt, och det är någonting som kommer att kunna vara ett problem efter några år. När man väl har lyckats etablera sin produkt så ser man att man har inte förutsett riktigt allting, allt ifrån avtal, patent, samarbetspartners, vem som sköter vad, när ska man lämna från sig, hur inblandad ska man vara. Stora viktiga frågor som egentligen är avgörande för hur mycket det här blir av en bra affärsidé också för den som har skapat det. Så det är mycket affärsmodellen som man behöver jobba vidare med? Ja, absolut. Det är det viktigaste. När det gäller alla produkterna här så verkar de vara i olika stadier av färdiga och väldigt intressanta. Men mycket mer energi på att utveckla affärsplanerna. Men du som gammal gur från SVT, vad tyckte du om presentationerna och hela den delen? Påverkade de dig känslomässigt? Ja, jag tycker, alltså det de hade gemensamt också, det var att de sitter ihop med sina idéer, sina produkter, sina tjänster. Det skapar väldigt mycket trovärdighet. De gillar, de bryr sig om det de faktiskt sysslar med. Och kan man sprida det så smittar det av sig. Jag tror att det man ska tänka på, det är ju lätt att bli lite nördig på det man håller på med. Och då gör man underskattar sin egen betydelse. Man håller ner presentationen av sig själv i sammanhanget. Fast det är egentligen väldigt säljande att placera sig själv ihop med det man jobbar med. Så att då ökar trovärdigheten ytterligare. Så att det där är fortfarande någonting som vi svenskar då har en del att göra. Men det har blivit mycket bättre. Hur känns det att vara på andra sidan kameran då? Du vill vara van att hålla i intervjuer snarare än att bli intervjuad. Ja, men det spelar ingen roll. Vart jag står. Det låter bra, Staffan. Tack för din medverkan. Den har varit väldigt betydelsefull. Tack så mycket.